Stina, vad är det med honom nu? Vad tråkig hon till göra. Ja, hon tänker mest på den där grejen. Han gör också en skurk. Han brukar liksom där små smyga. Då får han lägga sig ner och ska gosa liksom. Det är så söt. Ja. Det är lite som att gå ner. Titta. Nej, men jävlar.